yellow behind him. Marcus Ericsson has achieved racing immortality. You did it, buddy. You just won the Indy 500. Även om vi som körde så är det ju så många som gör det möjligt. Och sen just firandet på podiumet. Och sen det här klassiska dricka mjölken. Den här traditionen som de har i Indy 500. Det är någonting man har haft som en målbild under många, många år. Så nej, det var sjukt mäktigt att få göra det. That's why my desire to win it is just becoming stronger and stronger all the time. Have a great day here. We got your back, buddy. You got a fast race car. Det är jäkligt mäktigt med hela all publik. Ja, 350,000 människor bara kollar, ser när grönflaggan droppar. Det är ju ett häftigt moment. Mycket nervositet och adrenalin. Från de där 200 varven så blir det ju många depåstopp. Och det gäller ju att ha ett bra team som är bra. Få på däcken och med bränslet på ett bra sätt. And now it's Swedish driver on Swedish driver. Ericsson to the inside. Marcus Ericsson's pulling away. There is nothing Marcus Ericsson wanted to see. När rödflaggen, racet blir stoppat och sen den här omstarten. Två var kvar. Jag gör den här ormen på rakarna för att få bryta luften mot den bakom så att inte den ska kunna få en chans att attackera. Det här är liksom allt gäller att sätta allt inte göra några misstag. Marcus Ericsson has achieved racing immortality. You did it, buddy. You just won the Indy 500. Och sen när man kommer över mållinjen där, jag bara kommer ihåg hur jag... Alltså det var sån explosion av känslor. Och jag skrek, bara skrek rakt ut i typ 2 minuter. Bara ville få ut, alltså det var så mycket, mycket känslor. Ja, men sen när man kommer in i mål där då, så är ju hela teamet på plats och som sagt familjen, mamma, pappa, min flickvän och... I can't believe it, I'm so happy. Jag får liksom dela glädjen med alla dem, det var ju... Ja, det var perfekt. Helt perfekt.